diskutera högt med, för det glömmer jag bort. Sen borde vi ändå köra en restaurang med ganska hög budget. Så vi låter den vara på 3 där, eller på 80, så att säga. Och matstället behöver inte vara så mycket, så vi kör runt 38. Nice, det rullar på, vi är 137 pers och folket gillar oss. 65%, tanken är att vi ska få upp till 100, det skulle ju vara det bästa, men det är nästan omöjligt. Jag hoppas det här forskningslabbet gör någonting. Det är det jag tänker på nu. Vi har ju 3 stycken anställda som ser exakt likadana ut. Så jag antar att alla de är systrar och de är trillingar. Det är det. Okej, så vi har trillingarna anställda. Det är perfekt. Jag hoppas de jobbar på. Forska på nu, folk. Och 12 nya människor till Tropico. Okej. Nu måste vi bygga mer hus och lägenheter. På en gång när alla kommer hit. Jag tror vi slår upp lite country houses här, va? Det känns nog bra. Det är någonting som vi måste ha. Alltså, vi får inte ha brist. Inte på någonting. Allting ska rulla på. Så vi kör ett par stycken. De får bo jättenära cirkusen. Det kommer bli väldigt mycket ljud. Men det kommer bli billigt att bo där då. Så vi drar ner budgeten bara för att det är så mycket ljud här. Så där. Och sen drar vi ner där också. Vi kör 2 på allting. Nice. Hög prioritering. Kom igen, bygg på. Vi har bråttom. Folket vill ha någonstans att bo. Och det är nu. Hör mig, jag är president. Jag har så här megafon. Jag bara sticker ut huvudet genom fönster och bara bygg på, folk. Det är det jag gör. Och vi har fler utropstecken. Vad händer nu? Säg att det är någonting bra. Jag ber till Tropico-gudarna. Nej. Vi måste bygga 2 militärställen enligt amerikanerna. Vadå, kommer de mörda oss för att inte vi har en armé? Hur är det där logiskt? Det är ganska logiskt egentligen att de kommer ta oss, men varför skulle de... Ja, det är lugnt. Vi har ju typ ingen militär just nu, så det är lika bra att fokusera på det. Lika bra. Vi måste ha mer vägar, känner jag. Vi bygger en väg här. Det blir bra. Det blir riktigt bra. Det är väldigt kul som sagt att se att ni gillar den här serien. Det är som sagt, jag blir förvånad varje gång att folk gillar den, för jag pratar mest bara skit. Och bygger lite värdelösa grejer och sen fucka upp allting. Men det är kul ändå att ni gillar serien. Så fortsätt gärna supporta med likes och kommentarer. För det är viktigt med likes och kommentarer. När folk gillar och kommenterar så blir videon liksom större. Så det är väldigt viktigt att ni gör det. Så det tackar jag extremt mycket för. Så vi bygger en barack. Det gör vi. Till att börja med. Vi slår upp en barack. För Obama håller på att säga. Men det ska vi inte göra. Vi gör det för oss. Army base också. Så vi har en bas. Vi borde ju ha ett fort egentligen. Vi kör på ett fort också. Bredvid barackerna. Här är fortet alltså. Kolla. Åh, vad episkt. Vem kommer attackera oss nu? Vi har militärbaracker och vi har ett mega fort. Kom igen. Det vore bara galet att attackera oss. Och budgeten kör vi ganska hög med tanke på att vi måste ha bra budget. För armén kommer försvara oss och det kan bli rebeller. Ni alla vet vad som händer med rebellerna. De typ eldar ner majsfält och allting. Så vi måste tänka på dem. Ifall de vill ha uppror så kan de ju försöka. De kommer bli ägda. Okej, så frågan är vad vi har. Vi har gott om hus. Vi har gott om lägenheter. Vi har lite matställen. Vad är det vi måste göra? Vi måste invita kineserna. Det har vi inte gjort. Vi måste få bra relation med dem. Det är lika bra. Varför inte? De brukar ju vara trevliga. De kommer i alla fall inte attackera oss. Så invita dem. Sen tar vi praisa dem, varför inte? I'm glad I finally made it to the palace, old chap. Receiving thanks from Så vi kan välja lite vad vi vill ha nu. Så vi kan få nya trade routes, vilket betyder att vi kan liksom vi får mer rutter så vi kan byta saker med kineserna, vilket är bra. Vi kan också få 10 000 från dem, vilket är lite snålt. Kom igen, då borde kunna ge oss mer. Och så kan vi få 30 stycken invandrare från Kina. Det skulle vara nice dock. Vi kan öppna lite kinesisk restaurang och allt det där. Det skulle vara nice. Dock så är det bra nu vi får mer rutter där vi kan byta. Jag tror vi kör på det här faktiskt. Så vi tar de nya rutterna. Då kanske vi får in lite nya varor. Mer ris, mer kyckling. Allt det där. Riktigt grymt. Så tack så mycket Kina. Och vad har vi mer? Vi har mer utropstecken. Kommer igen, någonting bra. Okej. Okay. Vad är det nu för crisis? And we have to act fast. Issue the assume campaign edict. What the fuck? Okej, antar vi accepterar det också. Vi har massor med grejer nu. Jag vet inte ens riktigt vad det där är, men...
Det är någonting smått läskigt. Jag tycker inte om när de säger Jesus Christ, presidente. Det är inte bra. Det är inte bra. Men, vi behåller hoppet uppe. Så vi har fortfarande massor med grejer. Vi måste bli ännu mer vänner med folk från andra länder. Vi har 3 av 4 där. Vi måste bygga ett till vetenskapslabb. Undrar hur det ens går för vårt första just nu. Well off i alla fall. Research. Budgeten är bra, work. Vi behöver mer arbete där. Vi anställer väl en till då. Kom igen, hur många arbetare måste ni ha? Ni har ju trillingarna. Trillingssystrarna jobbar ju där. Okej, vår budget. Jag hade inte tänkt på vår budget. Okej, vi måste snabbspola och hoppas att budgeten går uppåt igen. Vi får inte fucka upp budgeten. Kom igen, Ryssland och Kina, ge oss pengar. Okej, budgeten går uppåt. Stadigt uppåt med. Grymt, det var nära igen. Och då är det dags för kaffepaus. Okej, mer varor. Nice. Det kanske var kineserna som skickar vår nya trade routes. Agree to start a fake war. Nej, jag vill inte starta något krig. Kom igen. Use it to change leadership. Refuse. Jag tänker refuse det. Vi ska ta något fake krig. Glöm det. Vem tror att de är egentligen? Ska bara, oh, vi låtsas som vi krigar. Glöm det. Jag har inte tid. Vi har inte byggt upp vår armé. Ja, vi har gjort det nu, men typ inte, men i alla fall. Okej. Så New Science Lab fortfarande. Vi har massa, nu skickar Ryssland. Och jäklar vad de skickar, vi slutar spola nu. Det blir för mycket. I alla fall bra att vi har, som sagt, kommit överens med ryssarna och kineserna. Det verkar som att amerikanerna är lite så här. Nja, kan vi lita på Utterön? Det verkar som att de är lite så. De verkar inte lita på oss. Ja, det startar dags för val igen. Vi alla vet vad det innebär. Det blir stressigt nu. Ingen mer kaffe för presidenten. Yes, of course. Every citizen will show support for me. Alltså, vi behöver inte fuska. Vi behöver inte göra det. Fuska har vi gjort en gång och det lönade sig inte. Det gick åt skogen tack vare det. Just det, vi har det här stället med. Gamla ruiner. Här kan vi ju göra så att alla typ som kommer hit till ön kan kolla på det här. Typ som en sån här turistattraktion typ. Så det är nice. Borde vi dock dra upp om en liten stund. Vi har lite andra saker just nu. Vi måste bygga nytt forskningslabb och allt det där. Jag väntar just in budgeten. Det är därför jag typ seglar runt som en gud här. Och bara, hur går allting? Och vi har ännu mer utropstecken. Nej, rebeller! Okej, armén! Det är dags för er att attackera. Kom ihåg varför ni är anställda till att börja med. Dags att mörda rebeller. Shit. Gå inte på vår fucking ambassad nu, idioter. Okej, armé. Attackera. Okej, vi har 2 arméer. De borde lätt ta dem. De attackerar alltid farmerna. Låt det här vara. Ni kommer ju svälta ihjäl på grund av det. Okej, skynda er. Vi måste attackera dem. Mörda rebellerna. Åh nej. Det är lugnt, kossor. Det är lugnt. Snart är det över, jag lovar. Armén är på väg. Vart är de? Kom igen, skynda på. Okej, vi spolar, det är mycket säkrare. Vi har 3 arméer på dem. Vi kommer lätt ta dem. Och så kommer det nya folk också mitt under kriget. Det är inbördeskrig här, kom inte in. Okej, mosa dem. Ta dem då. Åh, det här är inte bra. Kan de ta dem? Det borde de kunna. Kom igen, armé. Ta dem. Åh, fuck, det är inte bra. Det är 2 rebeller kvar, ta dem då. Kom igen, ta dem. Yes. Aha, de flyr! Hur känns det nu, rebellbitchar? Yeah, we have defeated the rebels. Just det. Fly. Vad är han på väg ens? Han bara, jag ska till djungeln. Jag ska äta bananer och umgås med aporna. Eller vadå? Din fegis. Okej. Okay. Så det var lite problematiskt. Vad var det jag sa? Rebellerna kommer då och då. Och det är snart val med, mitt under alltihop. Det är 8 månader kvar och vi leder, så det är rätt lugnt. Det är rätt lugnt, okej. Kan vi fortsätta nu? Inga mer rebeller, tack. Nice, grymt. Då kan vi bygga ett nytt forskningslabb och jag tror vi slår upp det här borta. För det känns som att här borta är typ forskningsarenan, så att säga. Här bygger vi alla powerplants och forskningsställen och sånt där. Så vi slår upp ett till sånt, antar jag. Nu ska vi bara räkna ut vart det är någonstans. Det är för mycket grejer. Science Lab. Nu hittar vi den på en gång, grymt.
slår vi upp det här. Ska vi se ifall det är några trillingssystrar som kommer jobba här sen. Vi kör hög budget, det är ändå forskningsställe. Och så spolar vi på. Förhoppningsvis går budgeten uppåt. Den börjar gå neråt, vilket är lite läskigt. Men jag hoppas att den går uppåt. Jag menar, än så länge är det lugnt. Ligger man lite minus, det brukar inte vara ett stort problem. Kolla nu, bara för att jag sa någonting så kommer vi typ ha minus i all evighet. Bara för det. Kom igen, gå uppåt. Gå uppåt. Det är lugnt och vi är inne på 2000-talet, vilket är nice. Så det är bara 16 år kvar så har vi kommit till nutid, vilket är grymt. Och där går budgeten uppåt. Vad var det jag sa? Vad var det jag sa? Ja, det byggs på här. Det är riktigt nice. Riktigt, riktigt nice. Jag hoppas vi har tillräckligt mycket el dock. Nu kanske vi måste börja bygga lite mer el. Nu när vi verkligen funkar det plötsligt. Jag vet inte riktigt. Som sagt, elgrejen är bullshit. Okej, mer varor. Nice. 9000 där. Nu kan vi sluta spola. Så där, det där byggs på i alla fall. Sen kanske vi kan göra en väg så vi kan samla ännu mer kol. Alltså vi leder ju med 10% i valet just nu. Vi behöver inte fuska, vi behöver inte göra. Vi kommer du ihåg vad som hände förra gången, Mr. Pentolimo? Kommer du ihåg vad som hände då? Det gick åt helvete när vi fuskade, vi ska inte göra det. Så glöm det. Inget fuskande. Vi klarar det ändå. Och så bygger vi en väg som sagt. Hit. Så vi kan ta ännu mer kol och godsaker. Och varför kan vi inte bygga väg här, va? Vad är det för bullshit? Ja, vi måste bygga en snett säkert. Vi bygger härifrån då. Kom igen. Så. Nice. Så kan vi som sagt ta ännu mer kol här sen. Det kommer bli asgrymt. Kommer bli asbra med mer kol. Jag vet inte varför jag byter dialekt. Det är för att det är kul antar jag. Kan vi bygga ihop vägen med... Varför kan vi inte bygga ihop vägen? Ibland förstår man inte på vägen i det här spelet. Så. Nu har vi byggt ihop vägen, grymt. Och hur går det för det här stället? Är det vårt andra powerplant? Det går verkligen Ja, här är det dags att sänka budgeten. Budgeten är för hög. Glöm det. Ni tjänar tillräckligt bra ändå, folk. Sådär. 55%. Vi leder med 10% fortfarande. Det är lugnt. Det är 2 månader kvar i valet. Vi ska vinna vårt... Jag tror det är vårt andra val. Så vi ska vinna det. Vi vann förra gången. Vi ska vinna nu. Nu är det nice. Nu har vi Science Lab på G. Vad händer nu då? Yes! Vi vann valet! Yay! Jag är president. Ännu en stund till i alla fall. Tack så mycket kaffe då. En välförtjänt kopp kaffe när vi vann valet. Det är grymt. Och vi har 162 pers nu. Så vi börjar närma oss 200. Det skulle vara coolt om vi hade det där på ön. Vi har gott om hus och sånt tror jag i alla fall. Mer restauranger. Vi skulle behöva bygga en polisstation kanske. Det skulle vara någonting. Vänta in budgeten lite mer. För det är ganska dyrt att bygga sånt där. Så det är nice. Och sen såklart det här sen. Så vi kan ta med kol. Vi har ju 172 000 att hämta här liksom. Det är riktigt grymt. Det verkar ändå rulla på. Hur går det med forskningscenter? Har ni kommit igång eller har ni börjat jobba? Det är en systrar som jobbar där. Hur många systrar är det? Och det är en snubbe nu. Grattis. Grymt. Vi kan inte bara ha 50 kvinnor som ser exakt likadana ut. De är ju typ åttlingar eller någonting. Det är ju galet. Okej. Okay. Så vi har Global Research Invite. Okej. Okay. Och sen har vi någonting med campaign igen som jag inte ens vet vad det är riktigt. Och sen mer ekonomigrejer. Vi måste bli vänner med fler länder och allting. Och vad har hänt nu? Kom igen. Vadå? Ska vi räkna kineser? Allvar, vi ska räkna kineser åt dem. Export first batch of church. Alltså vi blir bättre vänner med kineserna ifall vi hjälper dem egentligen. Så det kan ju gynna oss i längden. Jag tror vi accepterar det. Så vi måste exportera massa grejer till dem. Vilket är väldigt massa grejer också. Fucking 10 000. Men det är lugnt. Det får vi vänta lite med dock. Men vi ska göra det. Och mer folk till Tropico. Välkommen till Ötterön allihopa. Välkommen, välkommen. Det finns bostäder här. Och kör inte på dem som har kommit hit. Psychos. Ja, ja. Med tanke på vad har hänt här då? Har de haft någon protest här eller någonting? Send army. Alltså jag kan ju köpa upp de som protesterar. Vi borde göra det.
Vi köper upp dem. Så där, ingen protesterar nu. Vi är alla vänner på den här ön. Ifall ni hörde någonting när ni kom in folk, så var det bara folk som låtsas att de protesterade. Okej, nu har vi förklarat det. Fantastiskt. Okej, mer matställen skulle vi behöva. Mer underhållningsställen. Vi har typ ingenting förutom en cirkus. Och det verkar som att folk inte är jättehypade på den. Vi kan ju bygga så här glidflygningsgrej kan vi göra. Det är ganska coolt att ha. Tror det ska vara här någonstans. Tavern. Nej, tavern kan vi bygga. Då kan de ju gå och festa i alla fall. Det slår vi upp här. Det verkar som ett bra ställe också. Prioriterar vi det högt med. Väldigt nice. Väldigt, väldigt nice. Det rullar på folk. Vi är på 2001 nu. Vi är på väg mot 2016. Ja, det är en ny tid. Och vi har massor med powerplants. Alltså det börjar bli episkt. Kolla på ön. Det börjar bli någonting. Det här är definitivt den bästa starten någonsin. Av alla öar så är det definitivt Utterön 3.0 bäst. Jag tror jag sa det på Utterön 2.0 med, men glöm bort det, okej. Okay. Vi låtsas om som att det aldrig hänt. Riktigt nice. Vi skulle bara vänta in budgeten en liten bit nu bara. Sen kan vi bara bygga mer grejer. Vad är det vi har kvar? Vi måste exportera en massa grejer till dem. Jag vill inte ge kineserna för mycket, alltså, men samtidigt supportar de oss. Vi kan inte vara för egoistiska. Nu går budgeten minus, inte bra. Kom igen, upp igen. Kineserna kan ge oss lite mer pengar. Skulle vara nice. Skulle vara fett nice ifall de gav oss något. Men men. Global research invite måste vi också göra. Väldigt väldigt mycket vi måste göra. Samarbete med dem alla, allihopa. Det är extremt mycket. Undrar hur mycket vi ska fjäska för folket och hur mycket vi ska fjäska för varje kines och allt det där. Det är... får vi se alltså. Som sagt, polisstation skulle vara nice som vi byggde också. Men frågan är, vad finns det mer vi kan bygga? Jag måste kolla runt här. En nattklubb skulle vara coolt att ha. Det skulle vara fett coolt vad det stod nattklubb. Dock inte jätteviktigt. Newspaper. Det kan vi lika gärna bygga. Vad är det här för någonting? Grocery. Klinik. Det måste vi kanske slå upp. En liten klinik ifall folk blir sjuka kan ju vara väldigt bra. Vi behöver inte ha massa psykfall eller sjuka människor. Det beror på hur de blir sjuka i och för sig. Men vi slår upp den här borta. Närheten av farmerna. Det blir bra. Kanske de kan fixa kossorna också ifall de blir sjuka. Det är grymt. Sådär. Det är ingen veterinär direkt men ändå. Kliniken. Vi kör ganska hög budget. Vi kör 110 där. Vi får inte fega för mycket på den. Okej, mer varor. Nice. 10 000 extra. Mycket hålla koll på som sagt, men det rullar in, det rullar in. Och vi ännu mer utropstecken. Kom igen, säg att det är någonting bra nu. Jag börjar bli trött på min assistent. Hear me out, old boy. Påver? Ska vi invita påver? Vad fan ska han göra på vår ö? Tycker han om cirkus? Nej, gör han inte. Tycker han om kyrkor? Ja, det gör han. Har vi en kyrka? Nej, det har vi inte. Perfekt. Ja, jag antar att vi kan lika gärna invita påven då. Vi måste bygga två katedraler. Tack så mycket påven. Alltså hur mycket kan han begära egentligen? Bygg två katedraler för att jag ska komma ihåg besök. Vadå, ska han gå in i båda då? Räcker inte med en? Påven, påven, påven. Han är aldrig nöjd. Det ska vara två katedraler. Inte en. Då får vi vänta in budgeten om vi ska göra det. Jag tror jag tar på mig lite för mycket uppdrag just nu. Men men. Jag har fått på väg med kliniken. Och tack så mycket Ryssland. Så behöver vi någon som jobbar här också. Och igen, systern. Det finns 5000 systrar. Det ser exakt likadan ut. Det är helt sinnessjukt. No. Vi ska bygga katedraler just nu. Vad hon babblar om sin fucking klinik. Okej, vi pratar med lama. Nice. Har vi lamor? I och för sig i cirkusen här. Okej, hon babblar på, vilket är intressant. Katedraler. Vad kostar en katedral ens? Det kommer bli väldigt intressant. Katedral. Åh, vad billigt. 21 000. Vi skiter i påven, okej? Ring påven och säg att vår båt är trasig. Han kan komma hit med sin egna båt. Säg att vi har pest på ön. Okej. Ring honom och säg att vi har pest. Vi har folk som har, vi har antikristna. Har vi, bra, säg det.
Vi hatar kristendomen. Säg det till påven. Fuck. Okej, vi måste vänta in, antar jag. Vi måste vänta in. Påven vill ha två katedraler och... Så är det. Så är det. Vi får i alla fall en massa varor, så det är bra. Det är riktigt nice. Och vi kanske kan slå upp en till lägenhet någonstans, med tanke på att folket börjar rulla in. Vi har snart 200. Nice. Då slår vi upp en lägenhet här, tror jag. Bank skulle vi också behöva. Det är väldigt, väldigt mycket som är fortfarande. Och vi har inga skolor heller. Vilket vissa är glada över säkert. Ja, vi slipper skolan. Jag antar att de är glada över det som sagt. Men vart är... Här är de. Mansion. Det kanske vi skulle bygga någon gång. Ja, vi slår upp en till lägenhet här. Nu jäklar. 12 nya platser. Kom och bo här, folk. Och så kör vi låg budget. För det kommer gynna oss som sagt i slutändan. Så där. Nu är vi på G. Då är det bara de svindyra katedralerna. Ge pengar till Ryssland. Bygga mer. Skapa mer ekonomisk bla bla bla. Relation med andra länder. Fjäska för dem med andra ord. Så det är nice. Och här behöver vi bli fler folk också. Vi har inga anställda här. Det var ju bra. Okej, okay, vi inviterar i alla fall en. Hoppas inte det är samma sharing nu. Det finns 50 000 systrar tydligen. Det är galet många systrar. Ah, ja. Det är nice. Det rullar på. Vi har snart 200 pers. Yes. Mer folk till Tropico. Riktigt grymt. Riktigt grymt. Det rullar in hur mycket folk som helst. Undrar hur många man kan ha ens. Jag har ingen aning. Man kanske kan ha typ så här 5 miljoner människor. Tänk att ha 5 miljoner. Hur ska man ju kunna ens ha det? Tänk att bara ha typ 900 pers. Det kommer bli skitjobbigt. Vi får helt enkelt se. Och Ryssland ger oss mer pengar. Ge oss ännu mer pengar, Ryssland. Vi behöver pengar till katedralerna. Påven, påven. Påven, påven på väggen där. Säg vem som är tjatigast och jobbigast i landet är. Kom igen, du och din kyrka, påven. Jag pratar skit om påven när han inte är så här. Det är nice. Men jag skulle aldrig säga det åt honom. Vi måste respektera honom. I alla fall låtsas. Okej. Okay. Men det är nice i alla fall. 51%. Vi skulle behöva få upp procenten lite mer. Folk gillar oss inte jättemycket. Det kan bli knivigt till nästa val. Vi faller i alla fall inne på 2003 här. Så det är nice. Och jag tror äntligen vi har fått folk här. Eller på väg in i alla fall. Ja, det är på väg in. Nice! Utterhand 3.0 rullar på. Riktigt nice.